Den 20 oktober, torsdag 20 oktober, ska vi för första gången få besök av blues, den legendariska bluessångaren får vi säga, Bill Öhrström, med en grupp som kallas för Blues into Jazz. Och en av dem som är med i den gruppen, det är basisten Patrik Boman. Välkommen. Tack. Jag tänkte passa på och be dig berätta lite grann om den här gruppen, hur den kom till och vilka ni är. Ska vi börja med hur gammal den är? Lite osäker, men det var nog Bill hörde av sig och ville, han hade fått förfrågan från Stampen i Stockholm, jazzklubben Stampen. Det måste varit kanske 2018 eller 2017, jag minns inte säkert. Att spela där på julafton, juldagen och annandagen. Ja. Med någonting som han ville, ja, de ville bara att han skulle vara där. Liksom. En blueskväll helt enkelt. Ja, och då tyckte han att han ville göra något med jazzmusik. Så då hörde han av sig till oss. Och så provade vi då att spela där. Och sen så fortsatte vi att spela där. Först spelade vi en gång i veckan. I något år. Och sen spelade vi varannan vecka. Något år till fram tills det blev pandemi då. Så. Ja. Då stängdes ju allting här. Men, ja, så att vi, i början spelade vi i huvudsak på Stampen. Men sen så småningom har vi börjat turnera en del och sådär också. Vad är det speciella med... Ja, er musik eller så som ni utformar den eller gruppens idé? Det är väl, dels så spelar vi ju bluesklassiker, men så spelar vi också klassiska evergreen-låtar och jazzlåtar. Men då gör vi som att när vi spelar de här blueslåtarna då, så är det lite extra jazzigt eller vad man ska säga. Det är inte så där som man kanske är van att höra om. Och när vi spelar jazzlåtar så är det lite bluesigare kanske än vad det brukar. Det är av gruppnamnet, Blues into Jazz. Ja, det är liksom lite som någon slags sammansmältning av de här två sakerna. Ja. Vilka är det nu som ingår i gruppen förutom Bill och du? Gitarr spelar Max Schultz och piano spelar Stefan Nilsson. Trummor, André Borgström. Och så är det jag på kontrabas och Bill på sång och munspel. Är det samma grupp som har, är ni samma som har varit hela tiden? Eller är det någon som... Ja, det är samma. Ja. Berätta lite. Bill är ju en legendar i blues-sammanhang. Ska du berätta lite grann om honom? Han hade inte tillfälle att vara med på den här intervjun, ska vi väl säga. Ja. Han är en legendar som sagt, och han är ju mest känd som bluessångare, men han älskar ju all musik och han är även en bra slagverkare. Så han har ju spelat med, dels har han ju spelat med alla möjliga, till exempel då som slagverkare var han ju med många år med Jukka Tolonens band. Mm-hmm. Och även vi var båda med Lisa Ekdahl när hon slog igenom och spelade hans slagverk där. Jaha. Men, och sen han har alltid levt ett liv i musiken och tidigare har vi varit lite skådespelare också och sådär och gjort lite grejer. Men ja, det är svårt att berätta om honom, för han har varit med om så otroligt mycket och känner så otroligt många. Både inom Sverige och i hela världen. I hela världen, som sagt. Ja. Bara som en liten sak, han vet inte hur gammal han var. Han kanske måste ha varit bara 20-årsåldern. Så fick han jobb på ett skivbolag, vad det nu det hette, som Simon Brehm hade. Mm. Det är Karusell. Karusell, ja. Och så, då blev han, och så började liksom, det bli lite poppis då med Beatles och Rolling Stones och sånt där. Så skickade Simon Brehm Bill till USA för att
kolla den här nya musiken. Han skulle åka dit 3 veckor, men han blev kvar i ett halvår och han fick bland annat erbjudande om att The Who sökte sångare, gruppen The Who. De ville att han skulle bli deras sångare. Han tackade ju nej. Det var liksom innan de var kända bandet The Who. Ja, han har varit med mycket. Han känner alla möjliga. Jimi Hendrix bodde hemma hos honom när han var i Sverige. Och... ja. Goda kontakter och ofta efterfrågan. Ja, verkligen. Och väldigt, vad ska man säga, människor skapar mycket. Som man hade till exempel ett ställe som heter Maria Hissen i Stockholm. Mm. Kanske började vara innan när jag var lite liten, men slutet av 70-talet och en bit in på 1980-talet. Ett fantastiskt ställe där det var otroligt mycket bra musik i alla olika genrer. Alltså, det är en speciell personbild, verkligen. Det ska bli jättekul att möta er, och för publiken som kommer dit kan vi väl tala om då att, som du sa, det blir evergreens. Vi kommer kanske känna igen många låtar. Det är inte alltid man gör det idag i modern jazz. Ja, nej, ni kommer nog känna igen en hel del låtar. Ja. Det kan jag lova. Det ska bli skojigt. Ni är mycket välkomna. Ja, det ska bli kul att komma. Så ses vi den 20 oktober, torsdag den 20 oktober. Gamla Elverket klockan 19.00 med start. Ja. Tack för att du har, Patrik. Tack själv. Hej. Hej.